Ja, men precis. Spontanitet, en av de här barnegenskaperna som är så naturligt i oss. Att bara få att ge oss hän, att kasta oss in i nya saker, att upptäcka livet. Där vi också bara låter, alltså barn har ju egentligen fullständigt tillit till livet. Tillit till att det är omhuldat och omhändertaget av någonting. Där de kan ge sig hän i stunden och bara tillåta livet att visa dem vägen, fast de inte ens kanske är medvetna om att det är det de gör. Så jag sitter här och läser i den här lilla fina boken The Power of Love, och som har en liten kortlek tillsammans med sig. Activation Cards heter den. James Van Praag. Jag tyckte det var så fantastiskt fint, den här beskrivningen om spontanitet. Och den är på engelska, så jag ska ta den på engelska. Spontaneity, you move beyond the constraints of the mind and freely and loving embrace new situations. In order to grow and expand as a soul, you must come to the realization that limitations are generally self-imposed. Det är så himla sant egentligen. Alla begränsningarna som vi tror att vi har, de har vi ju satt på oss själva. Mycket möjligt att vi har blivit begränsade av någon tidigare. Men det är vi som fortsätter att begränsa oss själva. Så alla begränsningar finns egentligen i vår egen tanke. Så det är där också vi kan öppna upp igen. För att tillåta oss att bli mer spontana. Att ge oss hän. There is a security that comes with routine. A life lived with no surprises and within a comfort zone is very appealing in this chaotic dimension. Ja, det där kan jag väl känna igen på ett sätt, att det är klart att det är skönt att ha en rutin och en trygghet och så vidare i livet. Där allting man, eftersom det är så kanske skrämmande att bara vara här i den här existensen utan att faktiskt veta varför vi är här, var vi kommer ifrån eller vart vi är på väg, så försöker vi någonstans skapa en trygghet mitt i allt det här då till synes otrygga, och skapa då de här rutinerna där allting är på samma sätt, bara för att vi ska känna någon slags inbillad trygghet. But you have to be wary of stagnation. Spontaneity demonstrates to the rest of the world that you are ready for anything, and it is also a characteristic link to the emotional health. Den här meningen var fantastiskt rolig alltså. Okay. Life is a smorgasbord. Yeah. Smorgasbord. So stop constantly hovering near this boring salad bar. Okay. Livet är ett smörgåsbord. Så sluta att liksom hålla till där borta i den tråkiga salladsbaren. Liksom. Ja, precis. Vad gör vi där? Alltså, sallad kan ju vara gott också, men inte hela tiden. Ingenting är väl gott hela tiden. Jag har verkligen haft det.
Jag får lite panik när saker och ting bara är på samma sätt och jag blir extremt trött, uttråkad, tappar livsgnistan. Vi behöver det här äventyret som livet faktiskt är, att ge oss hän och kasta oss ut i nya situationer, utsätta oss själva för nya utmaningar och faktiskt också märka att wow, jag kunde hantera de här nya utmaningarna. Och det fick mig dessutom att växa, för livet handlar ju också om hela tiden om att växa, att utvecklas. Hur kan vi växa och utvecklas om vi liksom lever i en låda, samma låda, eller att vi kan åtminstone byta låda liksom, ja. Smorgasbord. Ja, you will never know if you like something unless you experience it. Don't let fear hold you back, but it's very natural. Your soul yearns for new experiences. If something doesn't align with your spirit, that's fine, but at least you have made that discovery. That said, every soul has an individual path, so don't fall prey to peer pressure if you know in your heart that something is not right for you. At the same time, don't let the fear of new experiences stop you from doing something that will make your heart sing. Woo! That will make your heart sing. Precis, det är ett uttryck som jag bara älskar av Wayne Dyer. Don't die with your music still inside you. Du har alltså så mycket här inne som vill bara få komma till uttryck. Och är det inte till stor del det? Vi har ju som en hel färglåda här inuti. Och att bara få skapa för skapandets skull, leva för levandets skull, uttrycka oss och visa våra unika färger för världen. Och att vara spontan och tillåtas att bara kasta oss ut i saker och ting och testa på, prova på nya saker utan att faktiskt nödvändigtvis veta varenda steg längs hela vägen. Att oj, ja, hur ska det här gå? Utan det är ju det som är en del av äventyret, att faktiskt inte veta. Så, ta tillbaka den barnegenskapen egentligen som är en medfödd mänsklig egenskap. Spontaniteten. Kliv utanför din egen comfort zone. För som det sägs, det är där magin händer.